Hej och välkomna till Inet, det är jag som är Johan och idag tänkte vi kika lite antivirus. Vi gjorde på ett märke för ett tag sedan en liten videogenomgång av deras mjukvara och pratade lite säkerhet allmänt. Men vi har fått en del förfrågningar på att göra det även på ESET, så det tänkte vi göra nu. ESET är ju en av de stora och äldsta antivirusföretagen. De har funnits i 30 år ifrån Slovakien och funnits i Sverige väldigt länge. Så de har ju svensk support och allt sånt redan på plats sedan länge. De är en av de antivirusbolagen med bäst track record över väldigt lång tid. Bland annat har de 15 års obruten svit i VB100. Och VB100 är ett test som Virus Bulletin gör varje år eller flera gånger om året som då testar och kvalitetssäkrar olika antivirustjänster eller bolag. Och de har alltså inte fått ett enda icke-godkänt test på 15 år, vilket man väl anser ganska bra. Vi kommer länka till dem nedan så kan ni gå in och kika själva. Sedan är även ESET ett företag som är känt för att göra ganska lättviktiga produkter, framförallt på senare år. De märks inte så mycket och de tar inte så mycket kraft. Det är i alla fall vad de har sagt till oss, men vi var tvungna att gå in och kika själva. Så vi gick in på AV Comparative, kolla senaste testet. Där det ser väldigt, väldigt bra ut, men vi rekommenderar att själva gå in och kika. Vi länkar till den nedan. Så kan ni även kika på andra test. De brukar vara i topp. Men att ligga på topp är en färskvara, så vi rekommenderar att alltid kika på tester. ESET har ett ganska koncentrerat utbud. De har antivirusprogrammet Node32 som är ett renodlat antivirusprogram som skyddar själva datorn. Sedan så har de även Internet Security som hjälper dig att inte hamna i situationer där du kan utsätta dig för attacker. Medan Node32 då, själva antivirusprogrammet, endast ser till att blocka den när det väl är att knacka på dörren eller har kommit in och då kickar ut den. Sedan finns även en premiumvariant som heter Smart Security Premium där du även får till exempel lösenordshanterare och så vidare. Men för de allra flesta så är nog Internet Security sweet spoten, för det är framförallt där allt skydd kommer. ESET funkar både på Windows och på Mac och du kan enkelt byta emellan de två, men det finns även till Android. Det finns ju en multi-device-variant också för många användare och för många olika typer av enheter på samma abonnemang. Men vi kommer prata om Internet Security nu och kika lite på de olika funktionerna. Alla konkurrenter är ju väldigt lika, men där jag personligen har upplevt att ESET är väldigt bra, det är att de har väldigt få notifikationer till användaren. De säger till om de här viktigaste grejerna, till exempel Windows-uppdateringar, men i övrigt så håller de sig verkligen i skymundan. Och kommer bara att ropa om det är faktiskt något som har hänt. Så häng med mig in i den virtuella världen nu så ska vi snabbt gå igenom deras mjukvara. Och det är så här som Internet Security Start-sida ser ut. Här har vi startfönster. Du är skyddad, det är ju bra att veta. Men sen får vi även uppdateringar här om vad som har hänt. Till exempel om det kommer en uppdatering eller så vidare. Men här ser vi att vi uppdaterade 52 minuter sedan. Och att vår nyckel gäller ungefär ett år till. Det går även att komma åt den här informationen genom att högklicka nere på ESETs ikon och bara snabbt få en uppdatering om vad som händer. Och här har vi även snabba inställningar, till exempel pausa all skydd, pausa brandvägg och sånt där. Om du känner dig lite vågad för en stund. Och här så har vi genomsökning av datorn och det här är själva antivirusen då som kikar till hela datorn och ser till att allting är bra. Det går även att göra anpassad till exempel på arbetsminnet, vilket man inte alltid tänker på kanske. Gå och kika på minnet så att inte det har lagt sig någonting olämpligt där. Men det är egentligen standard, den sköter sig själv, ser till om någonting är konstigt och framförallt gör den någonting åt det som är farligt. ESET har ju även en molntjänst som ingår i den här tjänsten. Till exempel om din dator upptäcker något konstigt eller någon dator upptäcker något konstigt så kommer den direkt skicka det till ESET som då kan börja arbeta på att motverka det. Och direkt när det motverkas skickar de ut det direkt. Du kan välja själv att ha det här på eller av, för det innebär fler små mikrouppdateringar. Så fort någonting är löst så får du en liten uppdatering. Men känner du att du hellre vill ha stora uppdateringar lite mer sällan så går det att stänga av den här. Men då är du inte lika skyddad på de här små snabba grejerna så kan komma lite bort ifrån stans. Vi tycker om gröna bockar och det här innebär bara att vi har uppdaterat det senaste. Här på verktyg så har vi något som är lite mer unikt för just Internet Security och uppåt. Finns alltså inte på Node32. Bland annat ansluten hemmonitor. Här kan du se vilka enheter som är uppkopplade till ditt nätverk. Och detta är ju för att upptäcka till exempel om någon försöker byta sig in på nätverket eller om någon är och snyltar på ditt internet. Till Internet Security har vi även en specifik webbläsare som är gjord bara för bank- och betalningsskydd. Denna har alltså, de har tagit bort alla funktionaliteter förutom det som krävs för att göra banköverföringar och liknande, det du gör på banken.
för att inte öppna upp dig för några andra säkerhetsrisker med alla funktioner som finns runt om i vanlig webbläsare. Så den här är bara för bankärenden och ingenting annat och håller dig skyddad när du gör dessa. Med Internet Security så kan du även registrera din produkt hos ESET. Så till exempel om din laptop blir stulen och du har anmält den stulen och någon börjar använda den någon annanstans, så kan de se till exempel via IP eller liknande vart din laptop är någonstans så att du kan hitta den igen. Och här borta så har vi alla inställningar. Du vill egentligen ha så många gröna som möjligt. Vi har bara letat runt lite här. Allt det här är ju bara för att göra dig säker. Enhetskontroll är en som vi har tagit bort för att vi vill använda USB-minne lite friare. Men annars är det ju alltså att om du kopplar in någonting till datorn så kommer den kika igenom allting innan den accepterar och du kan börja flytta över filer. Men annars, skydd av filsystem, det är ju ganska givet att ha. Samma med host intrusion. Webbkameraskydd så att ingen kan hackas in och kika på dig när du är hemma, utan den är avstängd och skyddad. Sedan finns det även spelläge. Som jag sa innan så är ESET väldigt tyst av sig i vanliga fall. Men här kan man då se till att den är så minimal och så anonym som möjligt. Jag tycker det funkar skitbra som det funkar just nu, så jag kommer låta den vara av. Internetskyddet är samma grej. Du vill egentligen inte stänga av någonting. Men känner du att du vill vara lite extra social så kan man ju alltid stänga av spamskyddet. Nätverksskydd, samma grej. Ingenting du egentligen vill ta bort utan låta brandväggen och allting vara på. Men här nere på säkerhet så finns det ett par extra funktioner som är väldigt trevliga. Bankbetalningsskyddet, det är ju redan det vi pratat om som är i kombination med den här webbläsaren. Men föräldrakontroll finns på den här ESET Internet Security så att du kan styra om användare ska kunna komma åt olika grejer. Så här då så kan jag gå in och säga att Daniel, han får verkligen inte gå och spela med PUBG. Så kan jag bara säga till det här. Och här är alltså stöldskyddet som inte har aktiverat än. Men här sätter du av och på det om du väl har aktiverat det. Och här nere så har vi länkar till supporten. Och de har som sagt svensk support, i alla fall på kontorstid. Men de har ju dygnet runt i och med att det här är ett så pass stort företag. Så har de ju kontor över hela världen, så det kommer ju alltid sitta någon aktiv. Så support dygnet runt, men framförallt att det finns svenskt under kontorstid, vilket är väldigt trevligt. Ja, det var ESET Internet Securities mjukvara, men det finns som sagt lite olika och ESET har ju en väldigt, väldigt fin lista på exakt vilka specifikationer som de olika varianterna har så att du kan matcha precis efter vad du vill ha. Och jag är Johan på Inet och hoppas att ni tyckte ESETs mjukvara såg vettig ut, för det är den verkligen och det är faktiskt bra att ha antivirus även om många tror att det är en skröna att det finns farligheter där ute i världen. Ni får det bra, till nästa gång, hej då!